Привет, ребята! Мы поедем кататься на каяках. Сегодня у меня... ...спела in en helt vanlig gäddfiskare här med mig. Så att ta tag i det och häng med. Varför de kallar mig för rysken? Ja, det vet jag faktiskt inte. Om jag ska vara helt ärlig. Jag har bott i Sverige rätt länge nu. Känner mig ganska svensk. Synd att behöva göra jävla fint gräs här. Jag håller mig i form. Alltså det är väl som allting annat. Vill man ha tid för det så hittar man det. Det är självklarhet. Det går att kombinera med allt. Träning är en stor del utav, borde vara en stor del utav allas liv. Det går att hitta lösningar till allt. Min podcast, ja. Ja, det är jävligt smickrande egentligen att det är så många som vill vara med, men synd att man inte kan ge plats åt alla. Det är ju många av de här stora fantomerna som mer eller mindre klöser varandra i loppet mot min studiostol. Men som sagt, man kan ju inte ge den till alla, och möjligheterna får ju ges till de som förtjänar dem helt enkelt. Så är det ju.
Fan, femte gången ringer jag nu och går direkt till svararen. Och fan, kanske möte. Fan, måste jag ha med någon på podden idag? Joel kanske. Konstigt, för alla som alltid brukar vilja vara med. Hello, me lion. Är Anton här, du? Ryssen Joel. A. Tvetkov. Jaha. Ja, men jag väntar. Okej, okay, ja men det är bra. Hej, hej. Robbo med förresten, jag. På tal om super-Robbo. Robbo fick ju idén utav mig, va? Så man är ju alltid glad att lyfta fram lirarna helt enkelt. Han ringde en vacker dag och sa, jag vill gärna börja podda, är okej med dig? Klart det. Tjena Robbo! Anton här, du. Anton? Tvetkov? Nej, inte Svensson. Tvetkov, rysken. Jag får ringa upp han sen. Ja, alltså vad min sambo tycker om fisket, det är... Och hon tycker om det. Hon tycker det är lite häftiga prylar överallt här hemma och... Anton, kan du sluta ljuga? Hon gillar det, häftiga prylar överallt hemma och det fan, fina starka färger och... Jag är ju inte hemma så ofta, så hon får ju möjligheten att städa och ta hand om huset och... Gå ut och gå med hunden och så, sånt hon behöver göra egentligen när... Jag i själva fallet ska vara ute och fiska och försöka göra en tjäna lite pengar till det här hushållet. Så att nej, hon tycker om det. Har du ljugit, Anton? Du snackar så jävla mycket skit. Sluta ljuga för dig själv, älskling. Hon älskar mitt fiske. Så ni var Anton tog vägen? Jag tror han fiskade bort det. Jag tror han tappade sin Mac My eller något. Va? Produktplacering? Har du inte på med sån skit? Snacka, man placerar produkter på olika ställen och grejer.